Välkomna allihop. Åldern börjar ta ut sin rätt. Och jag ska idag avslöja vem av er jag har tänkt som min efterträdare som varuhuschef. Som ni alla vet har varuhuset varit i min familjs ägo under 99 år. Och det är tradition att ansvaret går vidare till någon i släkten. Därför har jag bestämt att chansen ska gå till en av mina brorsdöttrar. Hon ska modernisera varuhuset, driva butikerna och ansvara för personalen. Josefin, du får ett år på dig att bevisa att du klarar av att ta hand om mitt kära varuhus. På 100-årsjubileet får du veta om du har lyckats.